Och det här var musik som gick rakt in i mitt hjärta. Så indirekt genom artisten Ted Gärdestad så skapades också fenomenet ABBA, för vi var samma gäng. Ted was the king of melodies. Så om du vinner, Ted, då vill jag följa med dig till Israel. Vi har på keyboards Marcus Möller och Patrik Lindqvist. På gitarr Raymond Lillegren. Trummer Christer Andersson. Och på bas John Jakobsson.